Det här är by far det absolut sjukaste året jag någonsin varit med om i hela mitt liv. Det är ganska ofta nu på senare tid jag funderar lite över vad är det jag håller på med i mitt liv egentligen. Vi åker till såna sjuka ställen, vi gör såna sjuka grejer och jag vet inte vad, allt känns så overkligt. Det känns som att man lever i en film nästan. Och jag vill bara säga det att jag är extremt tacksam till alla som följer mig och kollar på det jag gör. Det är helt sinnessjukt vart vi började och vart vi är idag. Jag älskar att komma på idéer, jag älskar att göra det till verklighet, att få det här innehållet som man har tänkt på i sitt huvud att verkligen bli av. Det finns inget bättre, men att sedan liksom få bra respons på det, det är liksom obeskrivligt. I den här videon så har vi samlat ihop det bästa klippsen av 2022 och jag hoppas ni kommer gilla den. Glöm inte att tumma upp det här klippet. Prenumerera jättegärna på kanalen om du är ny, så kör vi igång. Vi startade året med att käka lite kalorier. Och vart skulle man göra det någonstans? Inte Sverige, för där har det varit 1000 gånger och käkat. Vi drar till New York. 3, 2, 1, let's go! Du är bara med att käka. Ja. Vad är det? Du, det var ingen dålig macka alltså. Optimismen från när vi började har ju dött lite. Jag känner ju att jag har förstört en del maträtter. Jag är ju inte sugen på munkar, jag älskar munkar. Fast helt ärligt, jag hade kunnat vara värre. Det är ganska saftigt kött. Det är ost på, fikost ser ut som. Oh my god, jag blir så fattig. Ja, okej, klarar det. Klarar det? Efter mycket om och men, så klarar vi en calorie challenge. Jag behövde med mig Joppe för att klara det. Jag behövde dig alltså. Men vi käkade faktiskt inte bara kalorier när vi var i New York. Vi gjorde även det här. This is a Swedish snaus. Självklart ska vi dra på en skidsemester och den här gången vart det även Åre igen. Jävla liv i sidan här, vi får rummet förbi oss här nu. Det är jävla liv här inne! Nej! Vad gör han? Förra hösten så la vi upp en video som heter Dyr vs. Billig Resa av, som var en riktig succé, så vi kände att vi måste göra en del två. Okej, Europa, så vi är framme i Dubai och ja, nu är vi här. Dyr vs. Billig Resa. Vi har tagit oss hela vägen hit alltså. Så vi bor på ett hotell, vi tog en svit. Jag vet inte om det är 100 kvadrat som de sa. Jo, det kan, gjorde det nog 100. 100 kvadrat, femstjärnigt hotell. Ja, det ligger i marinan. Vi, dyrt område till. Ja, det är dyrt område. Ja, exakt, det sa taxichauffören. Men du sa att det var nice. Ja. It's a prank, bro. Du ska vänta tills du ser rummet. Nej. Alltså rummet är, ja, alltså det är kackelax in. Okay, this is yours, my friend. Thank you very much, my friend. And this is your key. Okay. Your room is on the third floor. You have floor. A double room with shared bathroom. Okay. Oh, okay. Okay, this is the key. Yeah. Third floor. Third some floor. Advice is very quickly. First of all, 24 hours, somebody is here, okay? Yeah. I will be here at this. Linus. Vet du, hörde du inte vad han sa? Share. Ja, vi har delat badrum. Jag glömde säga det. Jag har ingen badrum. Det luktar fan. Fy fan vad det luktar. Kom in här. Det luktar fan här. Kaspers lilla bar. Fun fact, Kasper är ju faktiskt halvgrek. Det kanske är... Vänta, det är inte... Då fattar jag varför han luktar så äckligt. Det kommer jag härifrån. Okej. Okay. Nej, jag är lite orolig över rummet. Dörren sen då? Det är sändigt ganska njukt. Djupt andetag. Vad? Nej! Linus! Kom in! Vänta, det skriker inte här. Kom in! Jag kan inte bo här! Kom in och stäng dörren! Jag kan inte... För fan, Linus! Jag kan inte bo här! Jag kan inte bo här! Please, be quiet. Oh, sorry. We have 50 people here in the hotel. Oh shit, sorry. Okay. Sorry. Just
Bro, vi har ingen toalett. Jag kommer att pissa i handfallet. Jag skojar inte. Tror du jag tänker byta det här jävla, byta badrum med den jävla... Med den jävla random mannen? Fuck, vi ska ha tagit med en nöttlampa. Alltså det är ju 100% nöt. Mannen, det är nöt. Och vi ser det med blotta ögat. De har inte tvättat grejerna. De har inte tvättat kläderna. De här... Alltså kolla, du ser alla... Ursäkta orden, men helt ärligt nu. Alltså, mannen, det är ju vitt överallt. Någon, eller... Nej, vi kan inte sova. Men det är ju äckligt över hela skiten här. Alltså lyssna. Det är gamla pubes. Vänta, alltså vi måste... Jag mår så jävla dåligt att... Vad är det här? Och det är blod. Fan, vi kan inte sova här. Vi kanske tycker vi är asfjompiga nu, men... Det här... Nej. Men alltså, ni måste förstå. Alltså, det här ligger på en av de alltså, mest sjuka gatorna. Alltså, det var så här... Rivna lokaler, övergivna hus överallt. Jag tror att det enda folk gör för att ta in på rum här, det är en massa snusk. Jag tror de håller på med snusk på hotellet. Nu snackar vi, här är vi. Här är vi. Nu ska vi bara fånga dagen. Vi kommer då klippa oss och sen... Varför ska vi klippa oss först? Varför? Ja. För att du förlorar. En bra anledning. Ja, men vi ska på middag så vi tänker vara lite fräscha. Jag känner mig ganska ofräsch just nu i håret. Jag känner väl bara rent spontant att det är väl skitnice att börja dagen med att vara lite fresh in the skalle så att säga. Shit, vilken frukost de har här. Alltså det är hur stort som helst. Kolla på det. Vi vandrar runt här omkring nu efter vi har checkat ut på det här sketna hotellet helt enkelt. Och nu tänker vi så här, innan vi bara smäller i oss av mat och grejer. Så vi borde bara lämna över våra grejer. Vi borde hitta något hotell så vi kan lämna över våra grejer till. Så vi har hittat ett på Booking typ. Ja. Som kostar 400 spänn för en natt liksom. Och det var ändå fräscht. Sjukt fräscht. Det där är gangsters. Ja. Nej, jag skojar inte. Jag undrar vad de säger. Tänk om de säger typ så här. Emergency. Nej, men typ så här, ni får inte gå på den här. Tänk om de... Jag har aldrig flygit helikopter i min tid. Där ska vi... Jag inte heller. Alltså, fett kul. Helt ärligt. Okej, vad har vi gjort idag då? Vi avledde, vi mot under. Ja, jävligt. Det var nice som fan. Det var riktigt nice. Det var värt fem lag, eller? Det var värt det. Det var värt fem lag. Klockan är 12.47. Och jag bokade en grej. Det här vet Kasper vad det är. För det är lite roligt. Vi var precis i luften och flög helikopter. Vi ska upp i luften igen. Ja, men det här det är lite pirrigt. Det är lite pirrigt faktiskt. Jag är ju höjdrädd. Det tror alla vet om det. On a scale 1 to 10, how safe is this? 10. 10, okej, great. Nu kör vi här, nu kör vi. Vad gör vi? Alltså, det är sjukaste jag gjort. Oh my god. Let's go! Och gärna vi lyfter. Oh shit! Tänk dig, du kan säga sen Kasper. Jag har käkat tre rätter i luften. Vad har du gjort? Ja, du bryr dig inte. Nej, just nu så... Alltså Genet, jag kommer få mycket hat för här. Jag bröstar det. Jag är en chicken. Är du en tariak eller bara en chicken? Ja, men jag skulle nog ändå lägga på lite tariak. Genet, alltså Genet, de första 10 minuterna jobbar jag. Men sen så fort... Alltså sen vänjer man sig. Thank you. Det var nice. Det var jävligt kul. By the way, det här kostade 3800 kronor för båda personerna. Jag vill säga att det var värt det. Det var värt det. Det var en upplevelse. Det var jävligt bra. Maten kanske inte var 10-10, men det var inte det vi var ute efter. Första alkoholenheten som faktiskt flyger ner i kväll. En mytos. En riktigt bra bira. Om jag har förstått det här rätt. Alkohol är ganska billigt här. Ja, jag tror att alltså, drinkar i sig kostar typ 4 euro per drink. Så alltså, jag tror att vi kan komma undan hyfsat billigt. Det enda som jag är lite rädd för det är middagen. Ja, vi ska käka middag. Nu är vi klara här. Vi har tagit lite drinkar. Stort tack, Åsa. Så grejen är, planen är nu att vi ska röra oss mot en annan, någon slags restaurang och käka lite middag tillsammans.
Så det ska bli otroligt trevligt. Jag känner det, alltså, jag går runt här i de här trapporna och bara... Jag är inte van vid det här med tanke på vart vi har bott någonstans. Så att, sjukt roligt. Och det visar att man behöver inte alltid pengar för att ha kul. Bara man träffar Åsa. I just need some reassurance, take my hand when I fall down. Cause I'd rather hear lies instead of falling to the ground. Baby, tell me all your lies, I just wanna feel right, yeah. I don't wanna be a failure, tell me that I'm special. Tell me I'm not crazy even when I drive you mad. Cause when I'm down, can you give me your heart that I need, baby? Can you be my one and only claw machine? I said, you the one that I need, sorry. Got me begging on my knees. Cause when I'm down, can you give me your heart and high knee, baby? Can you be my one and only car machine? Hit me off from the bottom of the barrel when I'm lonely. Tell me that I'll be okay cause you already know me. You saw me go through periods and I was so stuck. So just tell me that it's worth it when I'm all blown up. See at times as a kid I wish I was grown up. Come to think about it, won't I love since I was so Fuck väl. Så jag lägger till damer och mina herrar. Vi är bakis. Men vi kommer nog slå sämre. Alltså lyssna nu. Jag tror inte folk förstår. Jag tror inte vi filmar allt vi drack igår. Men vi drack. Så det vi behöver göra nu är att käka någonting till frulla. Jag är hungrig igen. Jag med. Åh, jag har ont i magen alltså. Det som är grejen är att vi tänker att vi ska gå ut och göra en vandring liksom. Och chilla lite. Och sen så tänkte vi också att vi ska käka någonting. För vi har typ 800 spänn kvar så att... Vi håller dritt. Alltså jag tänker att vi pröjsade noll igår. Noll. Grieving the Greek. He's living like a king right now. Yeah, that guy is living the life right now. Yeah. With no limit cash, like no limits. With no limits. No limits. Yeah. The budget is very tight. You know, this is the last money we have. The budget. You calm down, officer. Yeah, learn it that English, man. Okay, so just the normal 40 degrees. Yeah, it's normal. Yeah. And then he made me to can it. It's a little. I'm so happy, cool. That's a jam of nice. That's a me do. That's cool. It's perfect. Really great. Oh, it's amazing. It's perfect. Casper kommer att vara lite förbannad på oss nu. Jag är rädd att han kommer inte prata med oss på några veckor. Det är kul. Det är kul. Ja, just det, vi ska också hålla det tyst. Vi ska vara tysta om det här fram tills... Alltså Kasper ska få se det här på videon utan vi ska inte visa de här hoodiesen eller någonting. Nej. De enda som vi egentligen vet om det här är Adrian och vi två. Liksom. Ja. Så att, det blir jävligt bra. Alltså vi är ute och vandrar lite nu. Vi ska då käka på någon sån här pokeball-ställe. Jag vet inte, alltså vad är det jag ser? Alltså det är helt sinnessjukt. Alltså hur ser det ut? Det är kanske jag som överhypar det, men nej, jag tycker det ser stört ut. Det är så jävla fint här alltså. Det känns magiskt. Det är jättefint land faktiskt. Jag kan säga så här, jag kommer åka tillbaka hit. Det kommer jag göra. Det är jättevackert här. Och det finns så mycket att uppleva. Jag och Kasper Sarin åkte hit. Okej, okay? Under de här dagarna vi är här nu, då kommer vi bestämma oss sen. Efter det här, är det värt att åka tillbaka hit igen? Ja. Redan efter första dagen kände vi, ja vi måste tillbaka. Vi måste tillbaka. By the way, vårt flyg går egentligen hem om 3 timmar. Eller vad blir det? 4? Jo, en 3 timmar. Om 3 timmar. Men de kommer ju missa 2 passagerare. För vi kommer nog boka nytt flyg. Ja, vi ska kolla på dem. Vi kollade lite förut. Det gick lite flyg hem. Om 2 dagar, 3 dagar, 4. Ja. Jag går lägga mig. Och det här jävla hotellet. Det ska vara en jävla 5-stjärnigt flashig klockahotell. Vet du vad de gör? De ringer oss på den här jävla telefonen 24/7. Hello, do you want some food? Hello, how is the room? Do you like the room? Yes, I like the room. No, I don't want food. I'm fine. Jag har fan pressat 3 jävla Oreo-paket för fan. Och käka en jävla pokeball och grej. Det räcker. Låt mig vara för fan, nu ska jag lägga mig. Vi var tillbaka hemma i Sverige och det var inte länge vi var hemma innan det var dags att dra igen. Och den här gången ska vi roadtrippa genom halva Europa. Samuel och Anton har suttit sen vi var hemma hos Adrian och vägrat berätta vad det är vi ska sova på. De sitter så här och fnissar och bara, ja vi ska till ett konung istället. Alltså du vet, Johan och Kasper har suttit och spekulerat, alltså, kommer ju på en hytta. Men grejen, jag tror det är typ någon jävla koja vi ska bo i och jag tror att det är dåligt. För att Anton satt här bak här och pratade i Discord med Fredde och han bara, alltså Fredrik vi ska till ett King Kong ställe och jag tror inte jag kommer sova något. Alltså låt mig förklara här nu. Vi ska ta en båt från Danmark till Tyskland som går 07.
om den går om 6 timmar. Alltså vi måste ha något boende nära båten, känner jag. Så jag och Anton hittade typ det mest okej vi kunde hitta liksom i närheten. Jag kan säga så här, allt som fanns på kartan i inom typ en halvtimme, 40 minuters radio liksom. Det här var det bästa som fanns. Så kan jag säga. Men det är lite kul för att han som äger stället ringde Samuel och bara jag hoppas ni har med egna sängkläder. Ja, bara det. Alltså, bara finns, om det inte finns sängkläder där, vad finns då? Men han tyckte Samuel lät så trevlig i telefon. Så han bjussade det på... Det där är ju också obehagligt. Alltså, tänk att han bara... Åh, du är så trevlig. Tänker han, shit. Så han bjussade... återkommande kunder liksom. så han bjussade på sängkläderna. Så den är ändå tummen upp till kingen. Han har ju åkt dit och bäddat. Ja. Men det var inte överdrivet. Nej, bäddat vet jag inte om han har gjort, kingen. Dan hostel. Nej, ett hostel. Nej. Är det ett hostel? Nej. Bor vi på ett hostel på riktigt? Är det den där lilla grejen där? Det står det med en tunna där. Nej, det är som en jävla tunnor. Nej, det är det man pissar i. Nej. Oh my god. Nej. Vi är liksom längst ner i Danmark och jag är snorig som fan, det är lugnt. Men nu förstår jag ändå varför han bjöd på lakan, ja, när vi är de enda som är här. Check in hyren klaren 14 på ankomstdagen. Afresedagen ska hyren vara oprydd och afres senast 10:00. I nuggleboxen som är placerad till höger får ingångsdörren. Vänta, tryck ner den där nere samtidigt. Oh. Så, nu, nej. Mm. Så drar du ut. Bra, ja, exakt. Okay. Ah. Inget öppna här. Det behöver vi, ja då. Okej, då går vi in. Vänta, lägg tillbaka ändå och ändra på. Ja, ändra så ingen kommer in i land. Slå om de där siffrorna också. Och det luktar fan. Nej! Fota, det luktar nice. Det luktar nice då. Det luktar fan trevligt. Faktiskt. Men jag bara duschar allting här. Stäng det här. Nej, vi får öppet. Vi måste vädra, kingen. Här har vi boendet, kingen. Men... vänta, så, och så då har vi den här. Men vänta, varför är det fyra sängar? Den här är paj. Vi får... varför är det fyra sängar, Samuel? Jag trycker in fem pers, kingen. Det är lyxigt, Loki. Det är nice, eller hur? Vi ska sova här nu i typ 4 timmar, sen ska vi upp till det som fan och ta en båt över till Tyskland. Så vi säger tack och godnatt härifrån. Så ses vi imorgon. När jag kom till bussen och skulle låsa upp den så har jag insett att den här bakdörren har varit öppen hela natten. Så jag har inte varit låst i bussjäveln. Herregud. Det är 60 här. Okej, okay. Nej, alltså grejen är så här. Båten går 07:00, klockan 06:28. Vi måste checka in på båten minst en kvart innan. Enligt GPS är vi framme 07:07. Så vi kommer missa det här. Jag och Anton bokade det här hotellet och stod det att det skulle ta en kvart enligt Google från hotellet till båten. Men nu tar det tydligen 40 minuter från ingenstans. Boat was supposed to leave at 7:00. Is it that one that's in it? I'm sorry, we go to 13. Oh, no. Thank you very much. Have a beautiful day. Vi kan säga såhär, Linus har kört in typ en kvart. Vi kan ju inte säga vad han har gjort på gatan, men han har ju kört in en kvart och det får ju folk tolka hur fan som helst. Ja, så här ligger det till. Polisen stannade oss precis och sa ni har spikes på däcket. Det är en hyrbil. Vi har dubbdäck. Alltså dubbdäck alltså. Och det är olagligt här i Tyskland. Så att han sa det. Jag ser mellan fingrarna sa han, men om poliserna ser oss så kommer vi vara körda. Men om vi bara ligger i hög fart så man inte ser spikesen liksom, så är det lugnt. Hur snabbt vi vill. Hur jävla snabbt vi vill. Så Linus, jag vill
att du gasar i botten och bara kör som en dåre med minibussen. Ja, jag är gött, det är du klarar det, men det är riktigt slickat här alltså. Det är som att köra en jävla bussjävel här. Vi är i Hamburg och jag vet inte riktigt vad vi ska göra här. Man hade velat käka en hamburgare. Fast egentligen borde vi käka en hamburgare, för det är ju här det kommer ifrån liksom. Det är så här original place av hamburgare. Jävlar. Åh nej. Threesome. Vad sitter på? Och det är gangbang. Nej, vet du vad det är? Nu ska vi ta den här tunneln alltså, jävlar vad läskigt den ska bli alltså. Jag har sett videos på YouTube, jag är ju typ rädd för det. Alltså jag har inte sett någonting alltså om det, men jag såg lite bilder på Google och det såg lite skarrigt ut. Det är helt sjukt, den här bilen har varit hemma hos mig. Och nu är den i Frankrike och snart i fucking UK. Och vi kommer att köra på the left side. När vi åker av det här tåget liksom, då är det vänster sida som gäller. Och det är Ernst som styr bilen. Nej, förlåt, bussen. Det är många britter som tar över den kan jag säga. Kolla kolingarna. Anton, Johan, Kasper, Samuel, Linus. Ursäkta? 2 timmar. Ursäkta? Vadå 2 timmar? Bro! It will be boarding like... In 2 hours. In 2 hours? Is that right? Yes, because you have to come 1 hour before your time departure. So now for the moment you won't get the 10:50. Okay. So you are on the next one that we got some place on the train. Okej. Okay. Så vi missade det första. Ja. Yeah, if you want you can come in or you can exit and you can wait outside if you want. All right, we'll go in. Fuck alltså. Vi började vara här en timme innan tydligen och det var vi inte. Vi ska försöka komma på det ändå. Nu går vårt tåg om 2 timmar tydligen. Kul. Fuck ja, de där borta. Nej, det är en typ av yoga. What is it you're doing? Yoga? Yoga? Yeah. So, this is my channel. Oh my god, there's more of you. Yeah. It's like human trafficking. What? We're leaving. Sampi V2. Yeah, that's right. What happened to V1? I don't know. Go-kartbana med bussen. Vad fan är det? Vad fan håller vi på med? Vi åkte precis runt på en jävla parkeringsplats, 35 varv för att komma in här, så jävla konstig grej. Yes, okej, vi kanske hinner alltså. Vi snackade med, alltså det var en massa jävla kontroller och skit där, men det var en brittisk polis där vi snackade med, vi sa upp passen och grej. Han frågade vad vi skulle göra i England. Vi sa att vi ska övernatta i ett spökhus, så vi började snacka som fan. Han lovade att kolla på videon. Och droppa en kommentar. Och droppa en kommentar. Är det ännu en till grej här? Mannen, vad är det här? Vi har gjort 50 fucking kollar för att komma igen. Can we board, maybe? Now? Oh yeah, we'll be on the next one in 10 minutes. Oh, 10 minutes? Yeah. Oh, really? Yeah, really. Biljetterna, hon sa inte. Biljetterna. Det är längst fram. Där, höger. Här, nej, där. Ja, hon öppnade åt oss. Oh my god, mannen. 4 grön. Oh my god. Bort för i helvete! Jag orkar inte vänta 2 timmar på nästa. Nej. Prata med henne i 100 år också. Om du kollar till vänster här, gängen, så kan du se ett praktiskt exempel på ett brittiskt hus. Och det är här någonstans genom koja. Det var faktiskt där Dads föddes. Det är Brighton, vi är i London nu. Ja, okej, men jag ska ju av här. Nej, exakt. Du ska bara rakt över. Rakt över. Kolla bara, håll på. Chilla nu. Låt håll fast bilen köra nu. Lita på processen, kingen. Vänta lite nu. Hur, nu. Kan jag köra nu va? Ja, nu kan du köra. Så lägger du i mitten. Sen blinka. Vänster. Åh, för mig det är Welcome to Brixton, we are back. Alltså, som ni ser där, vi har cirkus där borta. Cirkus Maximus, eller vad heter den? Verkar det? Vi tänkte dra dit och kolla på lite kameler, flodhästar. Och vad är det mer? Vad fan sa de? Kängru. Men här är vårt hotell, det är Clarendon Hotel. Det känns overkligt att vi har bilat hit. Jävlar vad fin hoodie du har. Tack. Wow! Den är ändå ganska nice. Wow! Det var inte nice. Alltså det var en Stone Island butik
Vi kommer. Nej. Du försöker se det positiva. Ja, det var bro. Man, det är som att du försöker se det positiva i lunchen idag. Han snackar inte bara något positivt. Han snackar bara, det är värsta priserna på den här butiken, det är outlet och grejer. Det står, bror, det var fan bättre priser på NK. Ja, men grejen, det står. Den här jackan jag har, den kostar 12k. Du kan få den här för 3. Alltså grejen, det står en stor skylt utanför 60%. Och så går man in och kollar. Och så de har lagt en rea, men det är typ så här, den kostar typ så här 750 pund. Och så kostar den istället 700 pund, så de har typ sänkt dem med 50 pund bara. Vi skulle hämta nycklarna vid till spökhuset klockan 16. Och nu är det 16.06 och vi är på väg till huset för att hämta nycklarna. Vi kommer komma en halvtimme sent, så om inte hon är där nu längre så kommer vi inte få nycklarna, då blir det ingen video. Nej, då är det faktiskt jävligt. Så Linus måste köra in några minuter igen. Första gången han kör vänstertrafik också, vi får se hur det här går. Och nu ska vi köra i stadsmiljö också, det här är sjukt läskigt. Vi har precis kommit fram nu till 30 East Drive. Så vi har ett litet papper här med alla våra namn på. Och det här är våra nyckel in, så när vi lämnar in det här pappret så får vi tydligen det. Får vi nyckeln och vi ska hitta, det är en granne som vi ska hämta nyckeln hos. Så jag tänker att vi ska bara gå och kika vart vi hittar det och så startar vi räcken när vi knackar på. Det vi såg nu var att jag läste, gick in på min mail igen där jag fick instruktionerna. Mm. Och där stod det att man skulle komma så nära som 6 PM, som är alltså 18.00, men inte innan. Så det är någon antingen, jag vet inte ens vem det är som har sagt 16. Ja, men då är väl att det har blivit fel i alla fall, så vi får. Vi är här 2 timmar innan. Jag fick en fluga i halsen. Ja, vi är här 2 timmar innan i alla fall och här är huset. Det vi får göra helt enkelt är att vi får åka tillbaka till hotellet, chilla en liten stund, ta en dusch, fräscha till oss. För jag känner mig som en gammal fågelunge liksom. Sjukt nog så var det här nog bland de roligaste resorna jag gjort i hela mitt liv. Att roadtrippa genom flera länder sådär och bara ha nya boenden typ varannan dag, det var otroligt, otroligt kul och man såg så mycket grejer som man inte tänkte att man skulle se. Hela resans mål var ju att åka till Leeds där vi skulle övernatta i ett av världens mest hemsökta hus. Och det såg ut så här. All right, tillsammans. Nu står vi utanför huset. 30 East Drive. Och vi har även Linus också, jag glömde säga det tidigare. Tjena. Och vi kan gå igenom alla vi är helt enkelt. Så det är Kasper, du var med förra gången. Yes, jag tror fortfarande inte på det här. Right. Tills jag blir motbevisad. Jag tror faktiskt jag kommer bli det idag. Jag är faktiskt nervös nu, om jag ska ärlig. Du tror faktiskt något kommer hända? Ja, men jag tror det. Jag är faktiskt nervös nu. All right. Vi har Linus. Tjena. Jag var även med förra gången. Jag är väl den gänget som faktiskt tror ganska... Eller, jag skulle säga, jag tror på det här. Punkt liksom så här. Sen om det händer saker här, om det är upplåst, det är det vi är här för att ta reda på. Men jag tror på det helt enkelt. Anton, tror inte på det här. Förra gången, skitskraj i förra spökhuset. Jag tror det här kommer bli mer skrajigt faktiskt, för att du vet, det är mörkare, det är lite mer satsigt här liksom. Det regnar. Det regnar. Men det jag tror också, det är att jag vill bli motbevisad, men jag tror inte på sånt här. Men låt spökena motbevisa mig helt enkelt. Spökena låter så. Nej. Alltså, det är andarna. Det är så här, grejen är, jag är väldigt 50-50, men jag tycker så här, jag tycker man ska vara öppen för att det kanske är grejer. Men jag vill ändå liksom, och om någonting händer, då kommer jag liksom försöka hitta en logisk förklaring till varför kanske en grej ramlade ner eller varför det var ett fotsteg liksom. This is where this house. Okay. That's this house, it used to be called Gilscroft. Okay. That walks from the little bedroom to the bathroom. These photographs, there's no being messed with, nothing. She's got the originals. Said to me, look, there's something falling there, Carol. Took it, Gigget. Can you see that? I'm on the stairs. Wow. This one, early hours at morning, one of my kids phoned his dad and says, Dad, what's happening next door? And he says, what do you mean? He says, I can hear noises. And when we come in, bed had been smashed. Oh, wow. We fixed it. No nails is fantastic. That has not been added on. It's nothing. It's the original. Now it's taken it to pieces and it's the original. Yes. Two people are fetched in. Mm-hmm. One of them took that picture. We went upstairs and he took these over here. Yeah. Come back down, took another one. You see, Bible had moved. Yeah. Oh, vad fan var det där? Vadå? Vad gjorde du? Banga. Nej. Jag är helt seriös. Jag vet inte om det var någon sketnad eller om det var något, men det såg ut... Alltså, low key, som att det var någonting som så här swishade förbi. Det var inte skuggorna där eller? Jag har ingen aning, det kan ha varit en skugga. Du såg någonting? Ja, men det var bara som att något så här, alltså gick förbi. Men om du ser så är det helt så här. Ja, det står ju för någonting. Ja, exakt, men det såg ut som att det var något förbi, det kan ha varit en skugga. Det lugnar ner. Nej, det kan ha varit en skugga, men jag ser bara vad jag sa. Här inne, så hon sa typ så här att hon rekommenderar inte, men om man vågar i natt så kan man sätta sig här inne. Ja, men fy
Nej. Och här inne, man blir ganska touchad där inne om man säger så. Så det, då vet ni att det rummet finns. Vad har vi här? Det värsta som den här anden Fred som har bott här i mer än 50 år, som är en väldigt, alltså det är poltergeisten, den som kan kasta saker, röra saker, har vid ett tillfälle kastat ner den här, alltså klockan för trappan. Och det är folk som blir knuffade ner för den här trappen. Det är också här de här bilderna på skuggfigurerna har kommit, så att många säger att de kan se den här klockan skaka. Och många gånger så brukar saker kastas ner för den här trappen. Öppnade du dörrarna? Vi stängde ju alla dörrar när vi gick. Ja, det gjorde vi. Kingen. Legit nu? Nej, 100%, för att jag sa ju det. Ja. Jag bara, vi stänger alla dörrar här uppe. Ja. Men hon som äger, eller hon som bor bredvid här, hon har nycklat huset. Hon kan ha varit här medan vi har varit borta nu någon timme. Frågan är, vad skulle hon göra? Jag vet inte varför hon har varit här och öppnat två dörrar. Men det kan ha hänt, jag säger bara det. Jag kikade in och så bara såg ett par öronshyn och en jävla hästjävel som ligger här. Nej. Jo, kolla här. Fy fan, om du bara kikar in så här så ser man bara att det är ett öra som sticker upp. Så är det någon jävla polle. Oh, ja, jag blir också rädd för det. Den är precis här. Ja, där. Fy fan, vad äckligt det där var. Okej. Okay. So you know how the thing works? Is that a yes? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Okay, we're gonna try to do a little... Can you please stop? Can you please walk away from it? Please step away from the ramp pod. Alltså lyssna nu. Här, får jag säga en sak till kameran. Vi hade exakt en sån här då. När vi var i det här huset i Borgvattnet. När vi var i Sverige då för 2 år sedan. Men det är ingenting. Det hade ingenting med den. Vi hade gått ner i timmar alltså. Ja, och den här använde vi även igår på hotellrummet. Och den hände ingenting då heller. Ingenting. Okay, so I saw that you know how the REM pod works. Can you demonstrate for us one more time that you know how it works? Can you move closer to the little LED, the red blinking light? Can you make it green? Just one time, please. All right, so if you know how to use it, I'm gonna do a little one for yes and two for no. So do you know how to use this REM pod? Do you know how to use this device that is on the table? No? Okay, so what you do is if you stick out your hand like this and you move close to it, can you do it one time, please? Can you just move into a hand? Alltså. Oh. Yeah, just like that. And if you go closer to it, it will light up in different colors and sound louder. Can you please do that? Can you try? If I show you first, if I do like this, can you try to make it any other color? You can use any of our energy in here or the batteries as you wish. Can you just try to make it light up? Do you want us out of the house? Good job. Det är inte jag som gör nu. Nej. So is that a yes or a no? Can you see that little ball on the table? If you touch it, it will start to blink. Can you try to push it? Jag tycker bara att det är helt sjukt att vi ändå har fått så här svar på eller så här. Den gjorde aldrig någonting bara vatten. Hur den här bollen fungerar är att om du rör på den så kommer den att börja blinka. Så att om den känner av att någonting knuffar den eller, alltså det är en kattleksak. Men vi tänkte att det kan lika gärna användas alltså till det här också. Men jag är fortfarande lite så här. Jag tycker det är sjukt med REM-podden att den har gått igång flera gånger. I really like that you made the device go off. It makes me really happy. Fred. Oh. Fred, are you living here alone? One for yes, two for no. Han lämnar mig på ryd. Okay. Fast det där var fan lite sjuk timing då. Jag sa Fred och så bara... Du säger så att det är Fred som är The Black Monk. Alltså, den har ganska många namn. Men man brukar kalla han för Fred. Varför vet jag inte. Men det är tydligen Fred som är liksom aggressiv, kontrollerande och väldigt smart och negativ energi liksom, eller vad man ska säga. För att i Borgvattnet hände aldrig det här.
Okej, det här var det sjukt. Det här var... Okej. Okay. Det här var det sjukt. I vattnet, den där pep inte en enda gång. Okej. Okay. John, is that you? Were you trying to show your presence there while I was talking about you? I promise I did not say anything bad. I was just telling them that you like to sit in the rocking chair. Is that correct? Did you like the rocking chair? If you can make it light up one time, then I know that it's a yes. And if you make it light up two times, then it's a no. No answer? Det här är egentligen ett verktyg som man brukar använda när man kollar typ elledningar och letar olika värmepunkter i typ hus och sånt. Så hur den här funkar helt enkelt är att den mäter temperaturer. Så ni ser att det blir som, alltså det är en värmekamera. Så man kan se på den till exempel olika värmepunkter, hur varmt det är. Och många säger att andlig energin är extremt kall. Vilket gör att skulle vi till exempel vara, sitta vid ett ställe där temperaturen är helt normal och så är den jätte, som om jag sätter min hand här nu. Då kan ni se på skärmen att det blir genast alltså väldigt varmt. Så jag tänker bara att vi... Jag har aldrig använt den här förut så jag tycker det var kul att se. Man kan kolla här inne. Is there anyone sitting here in this chair? Man kan även aktivera en liten laser så man ser vad man... Men temperaturen ser ganska normal ut. Marken är runt 14 grader. 13. Direkt efter vi gick från rummet och lämnade REM-podden, den har inte gjort ett enda ljud sen vi lämnade rummet. Är inte det lite? Så vi har också införskaffat, eller Samuel har köpt en sån här som en PSB-11 som även är en spirit box. Den funkar på så sätt att den skannar genom radiofrekvenser. Så om ni tänker att ni har en gammal radio och snurrar på den så blir det ett brusigt ljud. Den här skannar, jag tror att det är liksom en radiokanal, alltså en hundradel av en sekund. Så den skannar igenom AM och FM radiovågorna, men så pass snabbt att den inte hinner komma in på en kanal. Alltså en hundradel av en sekund är väldigt snabbt. Och det sägs att i det här vita bruset så ska man kunna höra röster ifrån andar och sånt. Is there anybody here that would like to speak to us? Can you tell me your name? Can I please speak to Fred? Can you come and tell me something? You need to speak a little bit clearer. My name is Linus. Can you tell me my name? Can you say it back? How many people are there in this room? Two. One. Yeah, that's one. What color is that person's shirt? Den lät som en sån blå. Den lät jättetydligt som en sån blå. Du hörde det också. Man fokuserar på att man vill höra det ordet som man frågar efter. Men absolut att det kan ha varit det, jag vet inte. We will turn this device off. Is there anything else you would like to tell us? Jag vet inte om det är placebo, men det blir mycket kallare. Klockan såg 00. Den där började gå igång och det var kallt här. Alltså kyla är ett tecken på att det är en, alltså någonting. Just att temperaturen droppar. Jag tänker om jag ska hämta den här lilla värmegrejen och bara ha mot er. För att jag tycker inte att det känns jättemycket kallare här. Alltså jag ska vänta, nu är det kallt alltså. Okej, vänta. Det är kallt här. Sitt på där. Du är en klaus. Åh, den är gul. Oh my god. Can you please step away from it? Thank you. Okej, okay. I have the goosebumps right now. Are you close to, are you sitting next to Anton right now? Can you touch it one time for yes? Man, nej, alltså kolla, min höger arm, den är varm. Men min vänster arm är kallt. Nej, men sit kvar. Det är kallt alltså. Nej, det är rött. Chilla boys. Alltså det är svinkallt här på vänsterkanten. Okej, okay, så vi kan se att Anton där är 32 grader. Bredvid Kasper här så är det ungefär 19,5 grader. Bredvid Anton. Det är typ precis samma. Jag känner att det är här någonstans. Oh ja, nej alltså det. Vänta, 19,1, 18,8. Det droppar mer och mer för varje sekund. 18,3, 18,1. Kan du sträcka ut armen Anton? Precis, där borde det vara jättekallt. Alltså jag tycker att det är här någonstans det är kallt.
För kollar man bredvid Kasper här. Nej men det är alltså kolla, det är 20 grader. Nej alltså kolla grejen, min höger arm, den är varm. Men det är just här, alltså vänster, det är kallt. Jag skojar inte, det här är äckligt alltså. Ja, nej det här är så. Varför blev den fucking gul förut? Den var blå också. Den var jättenarm. Den var blå. Nej. Nu, alltså det är 17 grader där. Can you open the bathroom door for me? Play. Can you open the door, Emma? Emma, please, darling, can you open the door? Oh. Is it John? No. Who's here? Are you? Alltså det där känns verkligen som att säga shut the fuck up. Don't you like when we talk about Carol? Are you so in love with Carol? We were talking about how she is here all alone and stuff is happening to her. But when we are here, five guys, not the burger franchise, but five persons. I'm sorry, but can you make this go off? Are you up here? Alltså yes, jag fick värsta känslan. Vad är det då? Jag vet inte. Jag är skit. Den sa yes. Klockan är i. Jag vann. Det är fucking dumt här. Fucking ja, det där var så jävla läskigt. Vad hände? Det där var så jävla obehagligt. Vad hände? Det är så frågade om han var upstairs och han bara yes. Nej, men vi fick så här konstiga svar hela tiden. Och så jag vet inte om jag fick med på kameran, för du var långt bakom mig när han sa det. Ja, jag går så här och så börjar jag känna, du vet, så här, typ bakom mig, för det blev lite så här typ obehagligt. Jag började gå snabbt i korridoren. Precis då när jag bara, do you want us to go upstairs? Precis då hör man, du vet, samma röst som vi hörde förut. Oh. Den här jättekraftiga, han bara, yes! Och då fick jag tror man hör dig, Karl. Ja, jag fick så fucking, du vet, och bara kändes det som att han, du vet, kom upp bakom, alltså. Välkommen till Team B2, det här är Henrik. Kanske. Free from cages into the world of joinastasis, natural chemicals, anything dopamine, stamina, and rain like a wild, wild waxing. Welcome back, Mr. Navigator, to rule your life and be the operator. Nu går vi tillbaka till det serious här. Nu ska jag gå in och sätta mig. This is a very, very nice room. Okay, I'm here by myself. Can you make yourself known to me, Mr. King Kong? Can you show yourself in the mirror? Anything? Jag och Joppe fortsätter vårt experiment och den här gången ska vi checka pungkula och hjärna. Ja, ni hör ju det låter. Det är två ändar här som du ser. Jag försökte det. Jaha, och du fastnade där? Jag undrar om det är så att du börjar från fel håll. Just det. Ja, kan det vara så? Kan det vara så kanske? Alltså, vet du vad? Alltså, jag har lärt mig att... Jävla alltså, är du hård i hemt så funkar det mest där i livet. Ja. Så om jag bara... Är det så eller ska man dra i mitten? Jag brukar ju köra den här. Alltså jag kör den här till slut. Ja, nej, okej. Men vi testar här och så kör vi. Frågan är om jag ska försöka typ dra någon sån där variant eller ska jag köra på sniskan? Sniskan blir svår, men kör. Andra sidan. Alltså fan alltså, vad vi, alltså. Så här, om man bara får upp den här knuten lite. Om man inte går på bara raw power. Nej, okej. Och nu börjar du... Oj, nej Joppe, vad gör du? Oh my god! Ja. Vad nice! Ta varsin. Det är klart du gör. Ja, ta varsin. Ja. Så ja. Lite till. Ja, men kör du. Okej, här är det torsen. Fan! Då är vi igång! Vilken jävla bädd! Ja, men det här blir bra. Det här blir jävligt bra. Fin lampa där. Ja. Fin lampa där. Lightning. Åh fy fan! Alltså det här... Tänk att en sån här grej får en att tänka. Alltså ja. Mina saker. Vi har ju en jättepunkula här som ni ser. Mm. Och jag vet inte riktigt hur vi gör med den. Men jag tänker väl att vi kör här nu alltså. Oh, shit. Okej.
Oh my god! Känn på det där! Kände du? Oh my god! Det där var nog det vidraste jag har känt på. Fuck! Nu är vi helt ärliga hur det smakar då. Ja. Det här är ju något typ av bitestickel. Ja, ah, okej. Okay. Ska vi skåla då? Ser vi. Vi kör alltså. Kör. Skål. Åh. Ja, alltså det var inte så tokigt. Alltså när man tänker på vad det är medan man tuggar det, då är det ju inte jättenice. Jag fick någon... Du fick någon sena liksom? Jag fick en bitestickel. Du fick inte, ja. Alltså liksom jag fick en sena och hård. Mm. Åh fy fan Joppe. Oh my god! Alltså det här ser helt sjukt ut. Det här var väldigt behagligt. Vad säger du? Är det köra filé? Ja, eller? Hur gör vi med den här nu i frågan? Nu är det ju, nu får vi skärpa oss här. Vi får inte fucka upp här nu. Jag tappar hjärnan. Helvete, kolla på den här splashen. Herregud, så jävla kul det här alltså. Åh för fan, det luktar lite som punkkulorna. Jag kan inte tugga, det går inte. Jag står min här bredvid mig och jag vet vad det är jag tuggar på. Jag börjar gå. Okej, kom här nu. Vänta här, jag har en plan. Lite mango. Jag gjorde det! Är du svårt? Va? Är du svårt? Tror du svalt den? Ta det, googla runt och tugga och bara... Nej, det gick inte. Åh, fy fan. Ja, vi börjar närma oss sommaren här. Nu var det ju midsommarafton och vi är självklart hemma hos mig och syr upp ett jäkla kalas där. Så ja, det vart ju lite saft och bullar om man säger så. Jag tänkte avsluta det här gamet nu. Det har hållit på alldeles för länge. Fuck you. Fuck you, det var nära också. Det var bra siktat, men det var inte tillräckligt hårt. Nästa episod får ni se mig vinna. Så Kasper har aldrig i hela sitt liv ätit en smörgåstårta och nu är han på väg att äta sin första bit i hela sitt liv. Okej. Hallå, ta en tugga nu, Kasper. Han tar en tugga. Han tar sin första tugga. Ja, jävlar. Smakar som toastkagen. Toastkagen. Nej. Vad säger du? Smakar som toastkagen. Nej. Jo, det heter. Ja, det smakar som toastkagen. Är du helt? Nu är det dragkamp. Alla kvällar jävla gick dit bort. Det här är good shit. Det här är big place. Ja, vad måste vi ha här? Ska vi vinna det? Vad fan gör ni? Varenda jävla kotte går på gym här. Fortsätt fria! Vad var den enda grabben som gymmar där borta? Ja. Vad var du? Va? Vad var du? Jag körde en arm. One arm. Det var 300 mot 20 pers. Ja, men det var 30 barn också. Direkt när jag släppte, allt bara flög fram. Okej, så jag då. Det är sant. Det är sant. Allt flög fram när jag släppte. 1, 2, kör! Kagge vinner. Vad gör man med det? Vem är du ens? Då står man. En sour. FIFA-ma. Njuter. Kollar över alla småkids här som gör sin grej. Det är en svensk midsommar. Själv så njuter jag mest av livet. Det är underbart väder. Solen ligger på. Solskyddsfaktor 30 just nu. Kör skjortan ändå. Håll mig säker. Se till att pojkarna sköter sig. Och sen är det bara njuta av livet. Jävligt fin. Här har vi en ryggbiff. Här har vi något annat. Här har vi korvar. Vi skiter i den. Vi väntar lite med den. Nu ska vi se. Vi saknar lite kött. Vad jävlar. Här har vi en bild. Jag tappar allting. Fy fan vad kött vi har. Alltså vi har skitmycket kött. Vi har extremt mycket kött. Alltså vänta. Ska jag hjälpa till lite? Vänta. Det är bara blod överallt. Who's calling? Säg i allt. Bror, alltså my brother from another mother. Alltså, man. Alltså vänta, what's popping in the game right now? I don't know man, to be honest, I'm very drunk right now. Som man! Som man! B2! Bia just went down, and actually, I'm feeling pretty King Kong right now. Vi smäller på en entrecote.
Exakt. Hör det här ljudet, då vet du att då är det en fin färs liksom. Vi ska inte göra en färs av det, men nu förstår vi menar. Då har vi den. Vi kommer köra en dubbel när vi gör den. Känner du lukten redan? Det luktar jävligt gott. Det luktar västkusten. Råkig var därifrån kostan kommer ifrån. Servetter har jag fan inte. Men vet du vad? Man behöver inte ens ha servetter. Då har vi den. Kanske många tänker, hur länge ska man gilla det här? Det beror på hur du vill ha det. Nu glömde jag fan bort att jag borde fan skära den här. Jag har ju min Japan Knife. Men den är någon annanstans. Jag är jävligt hemmabygga här nu, kringen. Det här är tallriken. Tallriken? Alltså grejen är så här, vi skär inte, vi sågar. Vill man inte äta, då behöver man inte äta. Jag tror inte ni fattar vad som är på G här. Jag var precis på telefonen med John Boykman här. Köttmästaren, han själv. Är han på G? Och jag sa så här att om han hade sett det han hade sett just nu. Tjena! Då hade han gråtit blod, mer eller mindre. Alltså, jag trodde du kunde hantera köttmannen, vad gör du? Men vadå? Om Joppe vill komma så får han komma. Jag kan meddela så här. Samuel vet på honom. Ja. Att John är på väg över hit just nu. Väldigt spännande. Nej. Faktiskt. Jag har kollat mycket på Google Food och så vidare. Han kör bara lite så här. Han ser lite peppar så här. Han kollar inte mycket peppar han kör. Han bara kör. Han kör den här frilansaren. Ja, han bara kör. Han kör Wagyu på böjer och så vidare. Jag kör något trevligt jag också. Ja. Jag tycker vi behöver ha lite mer kärlek här. Kärlek. Marmoreringen vi ser här. Det är vackert. Jag gillar det. Ja, nej, men det här är en jävligt fin klass ifrån en kossa. Nej, vi får lite Miami vibes på den här nu. Oj. Så vi smörjer in den. Så vem vet, det kanske smakar lite jordgubb. Är det dåligt eller? Nej, jag gillar jordgubb. Jag tror de flesta här som är gör det också. Men vi är amatörer som har på med det här. Ja. Fan, ni är sant. Fan, när jag kommer till den här jäveln, den är toppklar alltså. Jag ser ju att det är vissa saker som redan är klart här, va. Det är amatörer som har på med det här. Jag ser att han kan inte hantera en gill just nu. Så att jag känner ju att lite som ambulansen i den här rädda situationen. Va? Så känner jag. Det enda du missade var när han skär upp den här antikobiten och det var det mest rägliga jag sett i mitt liv. Jag ser att styckningen är gjort av en amatör eller någon som är alldeles för full. En grott människa. Får vi se vad? Vad är det här? Vem har styckat den här? Har du sett hur tjock den här biten? Vem? Vad är det här? Den där ligger på i 5 timmar. Vad är det här? Eller? Det är den som är Miami. Ja, hur tänkte du här? Jag tänkte inte. Nej, exakt. Tänk nästa gång. Idiot. Det jävla ärtiga. Det här lär ju vara torrare än Saharaöknen. Det var bra. Jag har torrare än Sahara. Nej, men det är som att slicka Västsahara. Alltså, det är bara rakt av. Det är som en öken. Det är katastrof. Alltså, det är som en öken. Salt. Det går ju inte att rädda. Salt. Det är så jävla amatör som måste på med det. Måste ha med salt. Jag går härifrån. Vi kommer köra en klassiker här nu. Black Knight heter den. Ja, Black Knight. That is a long way from home. Hamburgerserien, vilken succé! Vi fortsätter rulla mot nya län efter län efter län. Damer och herrar, vi är tillbaka med ännu en burgerjakt. Vi befinner oss i Uppsala län. Mina damer och mina herrar, välkomna tillbaka till ännu en burgerjakt. Vi befinner oss på västkusten, i västkusten. Det är väl på västkusten tror man säger. Gott folk, vi är tillbaka med ännu en hamburgerjakt. Det är episod nummer 12. Jag befinner mig på en åker i Östergötland. Östergötlands län. Säger man sådär? Ja, gott folk. Här ligger jag, mitt på gräsmattan, ute på gärdet, hemmaplan faktiskt, det är Stockholm här nu. Varje sommar så är vi alltid några veckor nere i Skåne och om någon anledning ska jag och Anton alltid göra en låt när vi är där. Det blir ju inte bra. Och det lät typ så här. All right, we're back on the track, on the beat, little dance, a little sound. Jag drog just ner till Skåne och jag åker i min bil. Med min kollar ut ur fönstret, rattar alltid vänsterfil. Bow, bow.
tar ju några timmar för det är ju många mil. Speciellt när jag har hinkat fullt med fucking Hennessy. Hennessy. Mannen, jag sitter här och glider runt i RS3. Ja, jag vet att alla de blir helt stel. Mannen, de är keffa, brända som en kräfta. Då lär vi dem en läxa och vi tar på en shot. Let's go. Just nu så har vi 60 liter av Jelsing. Wow. Det vi förbi, de bara ger oss en hälsning. Bicka boom bam, rätt i min trickar bam bam. Klart de ska dricka bam bam. Nu ska vi sticka. Ja, det är dags att dra med någons farmor på ett spa. Ja, det är dags att dra för att hon får mig må bra. Mannen, jag sitter här och glider runt i RS3. Ja, jag vet att alla de blir helt snep. Mannen, de är keffa, brända som en kräfta. Nu lär vi dem en läxa och vi tar på en shot. Let's go. Just nu så har vi 60 liter av Jelsing. Wow. Det vi förbi, de bara ger oss en hälsning. Jag fick ett ryck där i slutet av sommaren och köpte en ny bil. Och det här var en riktig jävla fin kärra. Där. Här står den. Här står han, Okej, är kameran med här nu? För det här blir fett. Oj. Den är så jävla sjuk, alltså. Oh, vad den är snygg. Röda bromsoken, norr och grå. Nej, det är fel. Jäklar fett. Du får låsa upp så får du se lamporna också. Ja just det. Men jag tror det här är nästan samma som min A7 nu, det där säkert. Nej, det kanske inte är. Nej, det är inte. Det är lite skillnad tror jag. Det är lite skillnad. Ja, det är vackert. Det är vackert alltså. Fan vad fint det här. Ja. När jag startade den här hamburgerserien och åker hem till folk och de får visa vad de går för, så kändes det som en, ja, men liten rolig grej, vi bara kör. Och sen på något sätt så vart det så seriöst och folk skrev att vi måste styra upp en final och bla bla bla. Och jag bara, okej, hur ska vi göra det? Ska folk komma hem till mig? Vi köper min gräsmatta eller hur ska vi lösa det här? Men efter mycket månader av planering tillsammans med Burger Store så lyckades vi styra upp en riktigt, riktigt bra final som vart otroligt lyckat. Tack till alla som kom dit och tack till alla som har kollat på videon. Så här såg det ut. Mina damer och mina herrar, hjärtligt välkomna till hamburgerfinalen. Det har äntligen blivit dags. Jag har samlat 12 personer från 12 olika län från hela Sverige för att ta fram en vinnare här ute idag på Vädergårdsmejeri, en liten bit utanför Stockholm. Det är här vi kommer styra upp hela finalen. Alldeles strax så kommer faktiskt den första burgaren in. Det är då 12 deltagare som kommer lämna in 5 burgare vart vi gör den här. De kommer smaka den, säga lite vad de tycker och tänker. Men de kommer inte ge någon poäng nu i början. Utan alla poäng och alltid, det går vi upp, eller det tar vi i slutet helt enkelt. Vad ser vi för övren idag? Nej, men ja, men jag känner.
Patrik. Första början inne. Allihopa sitter och käkar, tuggar, tänker. Kollar lite textur. Vi har barbecuesås, har vi på. Vi har dubbla ost ifrån Värde Gårdsmejeri. Mycket bra ost. Helma måste ha Helmas majonnäs. Sen kör vi även ett annat bröd som de flesta inte har kört med. Hela vägen ifrån Kungsbacka faktiskt. Så det var 8 timmar med bil. Sen har vi lite silverlök här på toppen. Inte för mycket. Och sen den berömda coleslawen. Det har varit jättekul om så många som möjligt skulle komma till scenen. För just nu är den sista deltagaren. Han går upp på scenen nu. Det här är Arvid. Han är 12 år gammal. Och han är dagens wildcard. Den här är otroligt saftig, Arvid. Det är, jag kommer surfplay med den här. Det är bra. Du kan kompa en exportit borstbröd. Min hemmagjorda jalapeno mayo. Och sen pommes pinnes och isad silverlök. Men så är det inte. Köttblandning är hängmöra, rödgrev, bringa och nacke. Bra det. Nacke. Ja, det är en snack om förut, Roy. Du får ska säga, Arvid. Jag har ett uttryck jag brukar säga ibland. Det här är så gott att man blir förbannad. Det här är en sån... Efter 12 deltagare som nu har presenterat sin burgare, gör den och käkat, de har sagt sitt, så har vi ett resultat. På 12:e plats har vi Jesper. På den 11:e platsen, Filip Hellman. På plats nummer 10 har vi en grabb som åkt hela vägen från Luleå och han heter Martin. Plats nummer 9 har vi Erik. På plats nummer 8, det är inte hela vägen från Luleå den här gången. Det är ganska nära. Uppsala, Robin. På plats nummer 7, Filip. Oskar, hallå där. Plats nummer 5. Det är bra! All right, hörni. Nu börjar det... Nu kliver jag ner här, för nu är det en som kommer lite till. På plats nummer 4 har vi Anton. De det är kvar nu då, det är Arvid, Hugo och Benjamin. Nu kommer jag läsa upp personen som kom på plats nummer 3, vilket är Hugo! All right, då står det mellan 2 personer. Det är Arvid och Benjamin. Arvid är då killen som kom in som ett wildcard. För att personen som egentligen skulle varit här kunde inte. Arvid är 12 år gammal och är sjukt duktig på det han gör. Så han ska ha en stor eloge för det. Benjamin, hela vägen från Gotland. Han startar upp en food truck och går extremt bra för han och jätteduktig han med. Nu tänker jag att jag nämner båda samtidigt här. Så applåderar vi för dem båda helt enkelt, tänker jag. På andra plats har vi Arvid och på en första plats grattis till Benjamin! Stort grattis! Ja, jävlar vad sjukt alltså! Grattis till Arvid. 5000 kronor, andra plats. Stort grattis. Benjamin, grattis. Tack så mycket. Första plats, det var 10000 kronor. Applåder. För 2,5 år sedan försökte jag Alpsy gå 100,000 steg på en dag, vilket vi misslyckades med. Så vi kände bara, nej, vi måste köra en gång till. Och den här gången, då klarar vi det. Första donnen, han bara, jag skiter i att jobba då för att träffa er. Ja. Det var liksom, att träffa oss i en minut liksom. Och struntar i hela arbetsdagen, eller jag fattar. Ja, för jag hoppas att han i alla fall bara kommer lite sent i år. Klockan är ju fortfarande inte mycket liksom. Nej, klockan är väl 6:30 kanske. Ja. Lite högrev. Fan vad alla glor på mig här. Tjena! Hallå! Nej, men du behöver inte bli rädda. Hejsan! Jag kommer inte att äta er, jag lovar. Ni är jättefina. Ni producerar jävligt bra ost, ska ni veta. Nej, de vill inte prata med. Vi går väl vidare, helt enkelt. Hej på er! Ha en ofantligt trevlig dag nu, Europa. Så, nu är min fråga. Hur många steg är ni på?
14 400. Det var lite mindre vad jag förväntade mig. Ja, kan vi kolla på din telefon också? 14 320. Kommer nog bli en lång dag idag, sa han va? Alltså vi ska inte kolla stegen på fett länge så man får så här fina surprisen sen. Det var det, vi knatar vidare. Ja. Men alltså vänta, hur många steg har vi då gått i timmen typ? Alltså det blir typ 5000. Ja, det känns... Ja. Alltså vadå, vi tar väl ändå vanliga steg. Jag fattar liksom inte vad... Ja, alltså, enligt Runkeeper har vi gått 1,2 mil. Vi får börja räkna på det här när vi kommer en bit. Och det är så att det är helf... Missar några steg här och där. Jag med mig lite grejer till om ni vill ha. Alltså, ni får plocka lite. Åh jävlar! Här har vi en kille som fattar. Vatten. Jo, ni måste ha vatten såklart. Vi har inte druckit något. Folk har bara kommit med Nocco, säg till. Jag har Nocco också. Men behåll dem du. Jag tog koffeinfri om ni inte vill ha kaffe. Ja, men det är lugnt, för jag vill inte ha kolsyra, det är det. Okej, då jag har druckit två Nocco så var det. Vandringsstrumpor, biltemastrumpor. Alltså, nötter i king. Alltså Biltema hallonbåtar, de är skitgoda. Ja, det är faktiskt gott. Det här är lite så här sesam bar. Ja, men de här är nice, gillar det. Det gillar jag. Ja. Men du är ju mest king då. Alltså, där är ju... Alltså, det här är så här lallestrumpor, men det här är så här vandringsrumpor. De är bra. De är jävligt tjocka. Alltså, vi har ju så här vandringsrumpor på oss ja, nu. Ja, just det. Och sen har jag ett till par i väskan också. Jag tror det är lugnt, så behåll dem du. Är det något annat som är kan vara kul? Du är som jävla king alltså. Nu går båtfärerna framme. Ah, vi måste hinna med den. Det är min jävla lur och skit här. Tjena, tjena! Oh. 100 000. Steg. Är det det? Det är tanken. Officiellt halvvägs. Jävlar fan sjukt. Precis typ. Nej, det var faktiskt jag som behövde... Stanna till här. Alltså det är, kolla här, kolla blåsan. Och det är likadant på andra lillfimpen så att säga. Här sitter jag och luftar fossingarna lite. Aufsig är en 20 framför. Jag ringde han precis. Han har fått in någon sjuk jävla rytm och bara... Alltså jag vet inte hur han går så snabbt. Jag går långsamt och han går snabbt. Alltså, och den kombon är inte bra. Hur mår vi? Du, jag råkar faktiskt må ganska bra. Är det så? Nu får inte du bli förbannad med, för vi löser det. Det jag har tagit dina två Alvedoner. Nej, har du? Jag skojar du. Ska vi fixa nya? Ja, det hoppas jag fan. Tänkte du ta den nu? Ja, det hade jag tänkt. Ja. Jag har tagit mig in på Söder, som ni kanske hör. Det är livligt, det är fredag, det är fart. Jag börjar närma mig medlemmarplatsen. Jag tappade Samuel på bron, för helvete vad den var jobbig. Sedan hänger några. Han är någonstans där bak. Jag har camen som vanligt, för han orkar fan inte bära den. Man blir så jävla kall om händerna. Men jag har fan inte sprungit på en sub, så jag tror att det är förmodligen Samuel. Och det är väl därför han är ännu längre bak. Jag har hittat han. Hallå man. Alltså vet, mitt högra ben. Alltså vet här, bak där vi sa från i morse. Bakom knäskålen. Det känns som att gångjärnen ska bryta. Ja, nej, det är där det brukar sätta sig. Just nu, det är värre än förra gången. Spännande, men vi har inte så mycket kvar. Nej. Och det läbbiga nu är att man kollar inte ens maps. Man går ju bara nu. För vi vet ju vart vi ska. Man. Så vi vet inte hur långt bort det är. Kanske 3 timmar. Åh, fy fan. Ska du inte se lite? Alltså det är tja. Nej alltså det är... Grattis! Det här får vi inte fan alltså. Bra kämpa. Oj! Vad sjukt! Jag ser. Då har vi det. Den och den här. Kika in den här även också. Bra lur. Konceptet med Dyrvers bilresa har varit en riktig succé, så vi kände att vi måste fortsätta med det här och vi steppar upp det ännu en gång. Käket, jävligt nice. Vi startar dagen på... Alltså vi sitter här, man har bara njutit av att bara kolla på alla feta bilar som har varit förbi här. Det är 30 grader varmt, vi mår åt. Det var jävligt bra. Ja, det här är grymt. Och jag undrar. Det är bara grabbarna gör i Texas. Jävla sjukt, alltså, det kommer flyga ut någon gubbe med hela hagelbössa och börja skotta oss. Alltså det känns ju... Ja. Nej, vi går in då. Kör i alla fall, han kör en Tesla i alla fall. Alltså jag skämtar med att vi ska bo liksom i Walter White jävla knarkstuga. Ja, det är ju öppet i alla fall. Tänk om vi är så fel tom. Ja, jag tror att det är AC. Ja, det är AC. Så in snart.
Ja, det är så här då Walter Whites knarkstuga ser ut. Vi har en säng här uppe. Jag har två AC här. Det här går på full. Glöm inte soffan, hammo. Jävlar, han måste typ... Det var typ en TV. Va? TV. Det är sådär, det är lite chips också. Hey! And then one with me. No problem. Här har ni en femstjärnig trerätters middag. Nej. 20.00. Ja, oh, nice. Nej. Då behöver vi ju för fan. Nej. För fan vad nice. Alltså gudarna har hört mina prayers efter det här. Fy fan vad nice alltså. Fy fan vad nice. Alltså i dig Samuel, i dig Anton. Här har vi alltså trerättersmiddag, cheap trip. Ja, vi ska leva som fucking kungar nu, fattar ni det? Vi ska leva som fucking kungar. Nej, det känns som att man har öppnat sig ett kort i, vad heter det här programmet? Ja, men man vann på Triss. Ja. Här har ni, vad ser jag? Här har ni $20 att käka lunch för. $20? Bro. Jag tror att Linus och Kasper är hellre vad tar den här. Ja, om jag ska vara ärlig. Vad fan ska vi göra med det här? Alltså, vi har inte så mycket att göra med $20 liksom. Vet du vad? Den här väskan, den kan aldrig få för lite dollar. Nej. Så vi lägger ner den här. Vi lägger ner den där, så... Men jag vet inte om vi... Alltså, jag tänkte ju käka lunch för lite mer än $20, eller? Alltså, en lunch för $20 är svårt i LA. Det är det. Jag tror du får en varm korv då, liksom. Ja. Så att vi får nog... vi kan ju ha den och dricksa med lite. Ja, det kan vi. Vi dricksar med. Ja, vi dricksar med. Vi dricksar med. Det blir bra. Det blir bra. Hej, det var meningen att de skulle ta det här kuvertet. Det blir fel nu. Var det? Ja, det är deras kuvert. Jaha. Nej. Jo. Alltså, jag gav fel kuvert till er. Varför de då? Jag vet inte om jag kan säga det, alltså, men det blev fel. Det var meningen att de skulle få 20 i dag. Nej. Fick vi det? Ja, vad fan fick de? Jag har bokat en femstjärnig restaurang. Va? Ja. Men den är här i LA. Nej! Jo. Man, är de roliga eller? Hur fan är Los Angeles? Hur ser jag? Hur ser jag? 19 timmar, 44 minuter. Vad skämtar de? Flodvågsvarning. Skojar de med oss? Och då har vi fått ett brev. Det tar 19 timmar dit in, inte till 20.00 liksom. Nej. Fan! Vad fan? Alltså, alltså det är som att de lurar små barn på godis. Det är som att de först säger typ såhär, du vann 1000 spänn, och så blir du överlycklig, så tar du det och så märker du att det är monopolpengar, så att de får så pissa i ryggen. Alltså det är så jag känner mig just nu, jag känner mig nedkissad. Jävligt dålig stil. Och det är helt jävla galna här! Are you can you hypnotize? What? Can you hypnotize? No, it's a pendulum. What is that? It's a pendulum. What do you use it for? Fortune telling. Oh. Is it fortune? Yeah. Like divination. Oh, okay, that's cool. That's cool. Can you do you charge or can you tell his fortune? Oh no. Yeah, give me a second. Yeah. Not sure. I get dizzy. What should I ask? Anything. Will I be successful? Successful. Or will it go downhill? What I do? You'll be successful in the future when you settle down and get married, but until then, have fun. Okay. Nej, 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 för fan ska du dejta? Det är jag, det är sån här fan! Kinga för fan! Ja, du borde kunna ta dig lite lumpen där. Jag bara, tänk så har det här rummet en sån här
jävla duschslang till stjärten, då blir jag fan glad. Det är nice med duschslang till stjärten. Okej, så vi har kommit fram nu. Vi har hittat våran tourguide. Så han kommer berätta lite om de här ställena som vi ska till. Vi ska gå till olika barer, dricka lite alkohol och prata om spöken som vi har fått. Vi ska prata om spöken. Lite så här gamla barer som har varit hemsökta och så vidare. Han har sjukt mycket stories att berätta, så det här ska bli sjukt intressant faktiskt. Så det kommer bli kul. Hi, I'm Dave. Welcome. If you were on my other tour and you're a man, there's three bars that we go into. And if you have to use the men's restroom, the ghost will fiddle with your penis. Really? Yes. Så vi har blivit tagna till någon källare här nu. Det är inte vad som händer. Vi har massa whisky här och det ska bli väldigt intressant. Five hours later. Okej, här har vi ett svamp. All right. Här har vi... jävla gott det luktar, känner du? Det luktar gott som fan. Den här steken ser riktigt jävla god ut. Ska inte ljuga alltså. Jävlar, den ser trevlig ut. Den sista surprisen kom i svamp. Och det är, jag vill säga, det är short ribs. Penis som man tydligen kan fylla med grädde. Och det gillade han väldigt mycket. Så där var så han lite talk about. Ja, så vill jag. Oh, we got a bigger one. En större. Oh, there we go. I don't know. And it's filled with white cream. Of course. In the balls. Nice. I know. Welcome to Voodoo Donuts. Welcome to Texas. Built by a man by the name of Jesse Driscoll, who is very wealthy. He and his father owned cattle ranches in Kansas in my state of South Dakota. One eternity later. The next day. Thank you for the show. Thank you for the show. Yeah, thank you for the show. Something for us. Man, thank you for the tourney, man. I see you're so broke, man. Oh, man. That's my my pleasure, man. No worries. Can you do a song? Yeah, yeah. I mean, well, I was just kind of jamming on my own thing right there. I can do something else if you want. I mean, do whatever you want. Whatever you want. Jag märkte nyss det sjukaste ever. Han Dave som vi träffade, den här spökkillen, han la till mig på WhatsApp på en av ställena. För han bara, oh, I'm gonna send you the pictures that we took och allt det där. Så nu gick jag in och kollade på bilderna. Alltså, så här, alltså ni där hemma, ni har ju sett han ser ut. Först skickar han en bild på så här, oh, mig, Theo och Kasper liksom. Där har vi så här, ja, vi sitter tillsammans. Kolla på det här. Han ville vara med. Här kan man se, är det liksom, är det mitt nylle? Här är Theos. Kolla på honom. Han har ju photoshoppat sig själv och kolla på hans profilbild på WhatsApp. Är det här snubben som vi satt med? Alltså vi börjar ju tro att... Ser han ett spöke? Ooh. Ringde det på dörren? Hello? Hi, hot meal? Yes. You ordered hot meal, right? We didn't order anything, but... No, we haven't ordered anything. Nobody ordered, right? No. Okay, fine. Thank you, yeah. Thank you. Det är inte varje dag man sitter i en svit i Beverly Hills. Group room service, frukost för 4000 kronor. Det är inte varje dag. Jag vet inte om det här kommer hända igen i mitt liv. Någon gång till kanske? Någon... Kanske, kanske. No, kanske. Jag vaknar och man hör någon stå så här. Jag kan säga, vi har ju hittat ingången till Borås.
Och det är i den här toaletten. Kasper! Håller du på att bli insugen i hålet i Borås eller? Hur går det? Fick du den på rätt? Nej. Ja. Vadå för något? Vad gjorde du? När du fjärta. Om jag fjärta? Ja. Men jag fjärta inte. Va? Vad fan var det då? Du, vi hörde så här. Det var faktiskt inte det enda vi gjorde när vi var i USA. Vi var iväg där i 2 veckor någonting. Vi stack även till Las Vegas. Vad händer? Mormor sitter och jävlar liksom. Roll a beer. Let's go. Subs förra året. Vad är det för då? Men var ju Uppsala och Kraka. Är det var 300, var det 300 kr subs? Vi är i Las Vegas. Var det 300 kr i för då? Ja. Nej, det är så jävla sjukt. Det är så jävla sjukt. Det känns inte som att man drömmer. Det här känns inte verkligt. Man har precis gått in, dubblat sina pengar, går ut. Det är typ 35 grader ute och nu ska man se marshmallow. Ja, nej. Det är det ser ut som du vet här leksaksland. It's a dream. Jag och Linus vann precis 4000 på Blackjack inne på klubben. Jag satte in, vad satte jag in? Typ 600 spänn tror jag. Jag plockade ut 3,8. Medan Marshmallow lirar. Och ligger och fucking badar. Där. Tåja! Nu jävlar! Nu är det fest här! Hur mycket vann du? Man är typ 100, 200 kanske. Jag vann 200 spämmar, det var fucking dålig. Actually we are ready to get spanked. Okay. Yeah. Alright, ready? You get three. Suonava soltanto per me volare oh, e cantare ed stare lassù. Nice! Ja, men det var ju mysigt att åka lite båt. Det var ju trevligt, då har gjort det. Jag känner väl att man, jag har sett de här båtarna, jag såg på Google-bilden när jag bokade hotellet att de här fina båtarna var här. Jag vill åka den här båten. Sen att det kostar 700 kronor för 10 minuter. Det är en annan femma, men det är en gång i Vegas. Många utskällningar och arga miner bakom baren tillsammans med Kasper under alla drinkdueller. Jag har sett dem på barer och gör så här, när jag är ute på klubben. Fan.
fan är det som försiggår? Sen att vi skulle pressa ut de sista jävla dropparna från själva limen också. Men ja, det är väl så. Man kanske, om man gillar lime så. Ja, alltså jag gillar ju sura drinkar. Det är ju lite... Ja, det gör du verkligen, ja, kan jag säga. Det gör jag, va? Det känns som att min tunga åkte upp i hjärnan där, men... Ja, men alltså, den var god, den var fan trevlig. Fan. Först och främst, du hällde i typ 2 centiliter vodka. Är det för mycket? Nej, det är för lite. Så tror man ska komma och betala 120 kronor för 2 centiliter. Nej, den är serverad. Ja. Det här kommer ju bara smaka lime. Och vad är för hygien som vi alltid pratar om? Du öppnar upp den här rackaren och börjar dricka den som du super bakom baren liksom. Sen häller du upp liksom. Nice med dina jävla pussbasiller här. Nej, liksom. Men, ja, ja. Och sen så lägger du i limen och lägger in fingret och petar runt där jag lite. Jag petar inte med fingret. Jo, du petar med fingret. Det finns på cam. Lägger ner den så. Alltså, det är hygienen igen, Samuel. Alltså, det är så lätt. Luktar det bra? Luktar ingenting. Luktar inte ett smäck. Det var riktigt jävla krut i den där, kan jag säga. Det här kommer, om jag hade kommit hit i baren och betalat dig 145 spänn för att fått den där, då hade du fått myntan uppkörd i näsan i båda borrarna, kan jag säga. Den att du glömde sockerlag. Nej, vad gör jag? Den att du glömde sockerlag, King, det är väl en annan femma. Ja, men lite. Ja, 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 ja. Nej. Jag kan säga att jag var tvungen att spotta ut Korres. Okej, okej. Får se om jag behöver spotta ut din också. Ja. Oh. Fy fan alltså. Alltså vad fan har jag gjort för att förtjäna här? Nej, men jag, alltså, jag försökte göra bra på riktigt alltså, vänta. Hade jag betalat 145 spänn för dig där, då hade du fått upp myntabladet i öronen. Ja. Jag kan säga att jag hade jävla panik där när du hällde in stenkullan och började skaka. Skaka inte kolsida, då blir det en explosion. Grejen så här, det hade jag koll på. Så därför den stora skakningen så att säga, den gjorde jag utan. Känn aromerna, känn blomvattnet. Grädden som bara lenar ner. Ja. Fy fan vad äckligt! Bertil, älskar general. Du har besatt. Bertil, jag ska visa dig någonting. Ett roligt trick. Här, ge mig en snus, Susanne. Ja men tack som fan Bertil. Vet du vad? Jävligt god snus du snusar, Bertil. Vet du vad? Generalen, en av mina favoriter också. Ja, du snusar. Ja, ja. Ja. Öppnar man så här. Bättre. Så jag var lite soft så här. Bertil, tack så mycket för lånet. För att samspela med kunden och att han ska känna sig uppskattad att han faktiskt hade en dosa på sig. Det är lite av en psykologisk serveringsskill jag lärde mig. Liksom och det här, vi ser så här på menu. Eftersom att den här jäveln, den ska lösas upp. Den ska runt och gott och så. För i helvete. Är den kul? Helvete. Jävlar, jävlar. Nu måste den lugnas. Det ska lugna sig först bara lite. Fan! Fan, det slutar ju inte. Nej. Alltså jag vet att man ska använda den här skeden till någonting, men jag kan inte göra så här, tror jag inte. Det här kommer inte gå. Eller gör det. Eller gör det, Kasper. Eller gör det, Kasper. Vad som händer? Det kanske... Nej. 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 Alltså, vad fan tänker du med? Nej, men det gick bra, tycker jag. Det gick bra att skifta med Sprite. Ja, tror du att det vart någon jävla skillnad, eller? Tror du att du får någon jävla metallisk jävla doft eller någon jävla smak av det för att du ska stå och skifta, eller vad fan du håller på med? Alltså, på riktigt. Det luktar gott, va? Det luktar ju gott. What the fuck? Beteende aldrig. Nej, nej. Nej. Nej, den är skitgod. Alltså, det luktar konstigt. Fan garvar åt. Kan du ha ner kärlek i den här drinken? Varför ser det ut som att man har kamat i den? Kamat i den? Ja. Men det där är ju ölskummet, ja. Eller vadå? Det är inte ölskummet. Nej, men det är väl en isbit. Han har lagt en sats i den här. Nej. Alltså, ursäkta mig. En sats. Den kanske var god. Han gurglar runt den i munnen. Alltså, jag sökte YouTube beer cocktails liksom. Aha. Bror. Jag vet inte. Snälla. Alltså jag vet att det är någon som har gjort något riktigt äckligt med någon drink här. Amen! Det är bra eller? Ja, det är bra. Det är bra som fan. Det är dags att spränga ikväll. Du, Stureplan, det är fredag. Fredag. Och vet du vad konungen kan trolla fram? Mer har du. Inte en, utan två! Sådär ja. Ska vi knäppa den här? Ska vi göra det här? Kör jag för fan. Let's go, kom. Vi ska då möta upp Linus nu. Och jag tänker,
hårt ikväll. Hårt? Spybar! Spybar! Jag gillar hur du tänker. Ja, jag gillar hur du tänker. Ja. Men bror, är du helt säker på att vi kommer in då? På Spybar? Ja! 100%. Jag var där förra helgen. Jag tror vakten, han borde känna igen mig. Och, jag känner mig en jävla kotte på Stureplan för att nämna det också. Så det borde inte vara något problem. Okej, sänk, ta sista klunk. Okej. Okay. Vi kan inte kliva in med bärsen. Ställ den här för fan. Ställ den, kom. Okay. Kliv över. Kom. Limpan, my man! My man! Vad fan? Bra, mår du grabbar? Är ni taggade eller? Det är fredag. Jag mår bra, är det lite alkohol i blodet? Kom igen, kör vi! Tjena! Tjena! Tja! Vi tänkte kliva in här på Spyboard ikväll då. Lägg. Jag har ingen lägg. Lägg? Det är helt jävla tomt. Du är på Stureplan. Nej men alltså det är... Hur gammal ska du vara? 18. Jag tänker såhär, det är fler som har läggen inte. Det borde väl jämna upp stämningen lite. Tyvärr, alltså, du vet, det är svårt att regla. Alltså. Okej, men jag tror personen som har det här stället vill att vi ska vara här. För alltså det är... Vi kommer springa och dela. Ja, nej, då är det nej. Men kan du ringa ett samtal och kolla alla fall? Fick inte förra jobbet på grund av er. Jag har ingen lägg. Fan i helvete, grabbar. Kan... Vi säger såhär, vilken tid slutar din skift? 5, 5.30. Kom upp vid 3. Kom upp och festa lite med oss. Jag får höra det varje helg. Jag vet inte om det är... Där! Nu fick du... Där har vi läget! Alltså, jag ber om ursäkt, det är fullt alltså. Det är fullt idag. Kan du snälla, kolla med någon? Alltså vi bordar, vi... Vi är för att spränga, kom igen nu. Jag har 3 stycken att som. Jag behöver din bedömning. Hur många sa att de var? 3 stycken. 3? Ja. Det är fan löningsfredag. Kommer tungt tryck ikväll alltså. Kan du komma ner? Ja, men vi gör så här. Jag kommer ner och säljer på mitt bord. Så får vi in dem på den vägen. Ja. Ja, prima gubben. Ses där nere. Tjena, tja, Samuel, tja, Linus, tja. Linus, vi är här för att spränga, kom igen gubben. Tjena. Ja, men ni borde ikväll. Ja, exakt. Ja. Det beror på vad det kostar. Vi vill egentligen bara komma in här. Ja, men jag har ett bord kvar, det är 25 lax. 25 papp är det bordet jag har kvar. Det är jävla tryckt uppe just nu kan jag säga. Och hur mycket blir det per person? 25 delar på 3. Det är typ 8 bananer tror jag. Finns det inget ta det för 15 eller? Nej. Hur många som helst som har det där bordet ikväll. Det är 25 eller ingenting. Cool, du vill jag är beredd på att spränga alltså. Du är det? Jag är beredd på att spränga. Ja, och ni andra då? Vad tycker ni? Kan inte lämna grabben utanför det här? Ja. Alltså, kom igen då grabbar, vi måste spränga. Nej, inte 25 bananas. Det är... Har du inget annat? Ja. Okej, men grabbar, vi kan se så här då. Ni kommer in. Då ska ni ställa er i baren och visa vad ni går för. Ja. Och vad händer sen då? Nej, men ni ställer er i baren och gör lite kortis. Så får vi se därefter. Mm. Och sen därefter spränga. Kanske ni får bilar. Men vi får se hur det går. Det är det erbjudandet jag har. Ja, vi kör. Vi kör. Vi kör. Vi kör. Vi kör. Härligt. Det var kliva in. Välkomna. Tack. Han är så jävla bra. Första glaset alltid grabbar. Du rör runt så här. Och så skickar du ner i vasken. Du vaskar det. Det är då rikemans diskmaskin där. Man måste alltid tvätta ut glaset. Så du ska slänga ut det? Du vem som helst. Du vaskar ner rätt i vasken. Oh. Plus poäng om du är över klockan då. Jag har ingen klocka på mig. Ja, då är det sådär ja. Åh jävlar, du kör på watchen alltså. Och här grabbar, nu är det andra glaset man häller upp. Men tackar. Tackar där. Nu känner jag. Nu känner du. Ja, det luktar lite bättre. Nu känner du att glaset har blivit rent. Ja, nu är det rent. Ja, nu skålar vi. Nu skålar vi. Skål. Tack som fan. Sådär. Tackar för det här. Kör vi igång här.
Ni undrar säkert vad ni tävlar om idag. Det är inte mindre än en... Ni vet vad man... När man är på Stureplan. Du är det såklart. Skottljud. Man är... Okej. Vad har man här? Jävlar. Oh shit. Så måste man alltid se till att den är färsk och bra. Så då gör man det med ett slick. Och så gör vi varvet runt här. Åh för fan. Ta ett slick. Måste jag göra det? Ta ett slick bara. Ska du jobba på spyan och ta ett slick? Är det verkligen så hälsosamt? Du tar ett slick om du ska jobba på spyan. Det är så här man gör på Stureplan. Så skickar vi varvet runt. Vad fan. Åh. Oh. Bra. Den var snygg. Det var bra. Uff, den där känner man igen. Jävlar! Bra slick. Okej. Bra slick. Ni känner salten. Ni känner sötman. Det var inte någonting att hänga i granen. Nej, och något annat. Du skakar inte med is. Just det fan, is. Den är ju kokhett. Det är som att du tagit en bärs, ställt den ut i solen i 17 timmar. Ja, du fick ett frön. Ja, det var inte så illa. Men det här var vedervärdigt. Du tycker det är trevligt att servera en massa kärnor till folk. Ja, men det är lite crunch liksom. Det ser ut som hela havet stormar i den här drinken då. Fan vad nice. Det var en kärna där. Alltså någon jävla måtta får det vara här. Vi är inte på Medis kök och bar längre och dricker en öl för 39 kronor som någon har pissat i liksom. Utan nu är vi på Stureplan. All right. Mm. Ja. Ja, vi har förstått nu Kasper. Bra. Så min mun kommer så här sugas in. Ja, jag kan säga att Hasaro, han hade inte varit nöjd efter det. Han hade ju haft Samuel med på efterlist och jagat han för vem som gjort den här drinken. Aj för fan, vad här kommer vidrigt. Voilà, Kasper Unia. Dry Martini här, ja. En Dry Martini där, precis. Det var ju fel mått. Men vad fan! Ja. Ah. Okej, nu spelar jag över hela barnen här, men... Det är den här som är King Kong. Ja, och fy fan vad vidrigt. Och fy fan. Jag tyckte den skakade. Fan! Ja! Fan. Hörru. Ja. Ska du vara kvar på Spyboy eller ska du ut härifrån? Ja, jag är kvar. Ja. Det beter dig. Fattar du? Ja. Vem har pissat ditt kaffe i morse? Ingen. Men Samuel, jag är så här. Ja. Jag går inte efter person. Hur du är. Du kan vara världens trevligaste människa. Ja. Men jag går efter dina kunskaper. Ja, men det känns ganska personligt här. Om du är inte så bra med att mixa, då kommer du få höra det. Och det är konstruktiv kritik för att du ska bli bättre. Vet du vad? Jag ser att den här racken är här. Ja. Är det någonting som ska användas eller? Ja. Det är god. Dyrt. Det är dyrt. Det var ju fel mått. Ja. Och någonting du måste lära dig som jag blir så ruggigt. Det kryper hela kroppen. Ja. Den här, när du ska hälla upp Samuel. Ja. Då smackar du ner den här. Ja. Sådär. Ja. Och den här, den är till för att fånga upp isbitarna. Så här. Ah! Det är så man gör. Ja. Alltså måste man använda den där första grejen egentligen som man lägger ner. Ja, för att den håller ju fast isen så isen inte... ramlar över. Ja, men du sa att den här skulle fånga isbitarna. Ja, det som blir krossad. För att när du shakar så krossas ju isen där inne. Men det är ingen is här i. Nej. Men det är ingen is här i. Nej. Nej. Och det funkar ju hur bra som helst. Men jag kan ju säga att jag hade ju inte beställt av det igen. Nej, om jag sett det göra sådär. Den där stannar kvar här. Ja, men jättebra. Då tar vi den sen då. Men det är ju härligt. Ja, men den där stannar kvar. Tack för affärerna. Den stannar kvar här. Ja. Jättebra. Ja, du. Du har inte betalat den för mig. Du. Du har inte betalat. Jag ska hämta farsans kort. Ja. Och så ska vi se vad sen får du betala. Ja. Sen så. Hämta kortet. Hämta kortet först. Du? Kom. Gin 4 centiliter. Mm. Citron 3. Mm. Socker 3. Skaka den jävel. Häll upp den rätt. Först den här. In i shakern. Så. Och den här. Över och häll. Ja. Vänta. Och sen knip. Dompa. Lite fint så. Fel mått. Och det var fel hur du gjorde. Och därför får du inte poäng. Okej. Okay. Samuel, kan jag bara få slå ett ord med dig? Vi kan gå in här Samuel, om du följer med här. Om du bara vill slå dig ner. Ja. Så här ligger det till. Ja. Jag tyckte att jag var lite för hård mot dig där. Ja, det var det. Jag vill be om ursäkt. Tack. Säg igen. Be om ursäkt. Vi tecken språket här. Fuck you. Det är lite här. Kom hit. Nej, jag blir... Du bara hoppar över mig. Skippa mig. Ja, men fräscht liksom. Ska vi använda det här sen? Fan, det bara skrattar väl av barn. Vad fan håller du på med? Är det här Spyboard-nivå tycker du? Alltså, vad fan är Spyboard-nivå? Ja, men... Här. Ska du ha den här också eller? Ta lite sess här. Det här sätter nivån. Grabbar, vill ni gå ut en snabbis? Ska vi? Ja, ni får väl gå ut en snabbis. Okay. Men du? Jag vill också. Jag ska ta händerna här. Förstår du det?
Men det var ju bättre från dig. Om ni två grabbar vill gå ut. Ja, bara... absolut. Nej, du kan stanna kvar här. Har inte tagit det snacket med dig förut. Exakt som gurka. Fattar du den här? Den här är importerad ifrån södra Italien. Nej, den är från ICA. Det är importerad från södra Italien. Jag har beställt det själv. Den här jävla citronen. Den har pressat med italienska händer. Men det var ett skämt. Ja. Vet du vad den här kostar? Vet du vad den här kostar? Nej. En förmögenhet. Ja. Okej, men vadå? När man står bakom baren och... Ja. Om jag vill behöver dricka så jag vill vara lite rolig och bla bla. Mm. Någon kanske dricker en hunka extra för det. Eller? Har jag fel? Tror man dricker en clown eller? Det här var inte clown. Jo. Nej. Tror man dricker en clown? På barnkalas kanske? Är vi på ett barnkalas, Samuel? Kolla mig i ögonen. Jag drog ett exempel. Ja. Det är näst sista jävla runda. Ja. Om inte du steppar nu, då vet jag inte vad jag gör. Jag gör inte det här för att vara taskig. Nej. Jag gör det för att jag bryr mig om dig. Och någon inte händer isen! Inte händer isen! Nästa runda, när jag kommer tillbaka, då kommer jag steppa upp, jag lovar. Ja, för det här. Inget pilleri. Nej, men det här vet jag inte vad. Jag förstår inte vad du håller på med just nu. Tror du på bara Imperium eller? Va? Ah! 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 Vad är det för nutt? Är det nutt i? Nej, men vad är det för... Ja, det är någon jävla hinna här. Glömde han ta bort vad det eller? Fan! Vem är det som har massakrerat Peter? Det är Peter Pan som ligger där. Ja. Han åkte på mig. Cornelis skulle göra en rolig grej, men han råkade tappa honom på golvet och han bröt en tass. Whatever, drick nu. Men det är någon vad är grejen? Alltså det är ju verkligen ingen... Jag satt där ute och så har jag bara... Boom, bara. Alltså, det, bara... Det var Peter Pan som åkte i golvet. Drick nu för i helvete. Den var så god. Jag flög första klass helt ensam till Dubai för att käka 10 000 kalorier på ett flygplan. Okej, så de sa att jag kunde beställa mat när jag ville. De bara, du har inte som alla andra som sitter där bak, utan du har eget här liksom. Jag hade någon person som kommer fixa min mat och så vidare. Vilket är nice, det är schysst, tack så jättemycket för det. Så vi kan typ börja beställa in mat när som helst. För er som inte hänger med här, jag ska försöka käka 10 000 kalorier på det här flygplanet i den här lilla hytten nu. Vi är 6,5 timme till Dubai. Jag är lite rädd att jag kommer inte kunna beställa in mat och grejer man kan äta förrän planet har lyft. Min tanke är att nu står vi stilla. Så fort vi är uppe i luften, då börjar den här challengen. För att utvärdera lite nu vad vi har ätit här. Vi har käkat ett bröd på 36 gram. Ett till bröd på 56 gram. Vitlöksbröd på 22 gram. Smör 26 gram. Det är förmodligen 25 gram, men det blir 26. Det är samma. Lax. Den där laxröran med någonting. Jag fick det till 80 gram, men det är helt omöjligt att det är 80 gram. Jag kommer skriva typ 30 gram på den, för det är typ mer rimligt. Chips, 30 gram. Smokad salmon, 65 gram. Så allt det där kommer vi räkna in i livesound lite senare. Det smakar julafton om det. Alltså det är på riktigt saffran. När jag även var i Dubai så filmade jag träningspass tillsammans med Larry Wheels. Det här är en riktig ikon inom gym och han, jag vet inte riktigt vad jag ska säga. Har ni inte sett den här videon, kolla gärna in den. Vilken jäkla upplevelse det var. What's up, man? How are you doing? Right. I met you in earlier this year, in March, when I was here. Okay. I don't know if you remember. Yeah. Okay. Oh yeah, we remember. Yes. Yeah. It's you, right? So it's legs today. You train legs, right? Sometimes. I prefer biceps, but. I can tell. Got some great range of motion, and no one's going to dispute the depth on those reps. No one's going to dispute the depth. How low are you going? Oh, okay. On those reps. Oh, okay. Yeah, acid grass. Acid grass. Oh yeah. Yep. Yeah. Last one.
Yep. All right, so here we got Swedish snus, as we call it, like everyone does this in Sweden. Not here, not here. It's tobacco, but how about this one? What do you think? Let's see it, let's see it. What does that look like? This one looks like this. And this, we call this pilla. Pilla. So, it's nicotine and tobacco, but you can have without tobacco, just nicotine. So you put it up like here. So now I have two, one here and one here. And we call this like a double macka. What's like double sandwich. Double sandwich. Yeah, we call it a double sandwich. So this is my pre-workout right now. So you don't normally train legs? I mean, sometimes. But see, that's what I mean. Like, his legs are the same size as mine. And he doesn't train them. It's not fair. Not fair. Jag lovar dig det. Vad säger du? Nej, men vadå? Har du större ben än Larry, eller? Nej, absolut. Skojar du? Alltså, mina ben är inget bra. De är inte bra. Speciellt inte mina vader. Kolla på det här. Ser du det här? Come on, boss! Yep. Yep. Yep, got a few more in you. Before I come in. Yep. Yeah. One more by yourself. Okay. Take a big breath. Okay. Have your partials. Let's go. Okay. Let's go. Partials. Yeah. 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 Okay. Take a breath. Oh, wait. Okay, let's go. Come on. Come in. Come on. Okay. Now, pull from the top. One. Yep. There we go. Yep. Squeeze. Yep. Oh, yeah. Oh, fuck. Shit. Yeah. All right, that one's good. Perfect. They're turning gray up there. Hello, Sweden. What's up? Where is my snus? Post-workout. Yeah, post-workout. Not now. Okay. Now I'm going to fucking sleep on the bench. I'm going to try Larry. Try one. 12 one. We're going to pull up here. Yeah. You have one? Yeah, of course. Fucking hell, my training. God. Why training? Why training, bro? For no reason. It's pre-workout, right? Yeah, bro. Get in focus. We're going to train. Dial in. Legs. Kanske det sjukaste och det dummaste beslutet jag tagit i mitt liv var nog att köpa trisslotter för 100 000 kronor. På min signal! Hörru, Amo, gör en grej, Amo. Det går fort i triskingen, det är samma hockey. Alltså bam bam. Jag tror att vi har väldigt bra tur för att jag slutade no nut efter en vecka. Så jag spelar väldigt mycket skimbanjo. Jag var aldrig bra på siffror, alltså. Okej, såhär. Grabbarna börjar ju oroa sig över min lilla edge som jag pratade om tidigare i video. Jag har faktiskt planerat ett prank nu. Så Jocke och Jonna, back in the day, 2015 vibes. Så. Jag har ju en här med två tv-triss och så har jag klippt ut den här från den andra. Så jag ska bara limma på den på något sätt. Så där, ja. Jag tror att det här ska funka. Jag tror att det här blir bra. Får se om man går på det. Jag tror inte man går på det. Men... Alltså man måste... grejen är, jag tycker det är riktigt mindfuck när man ser typ så här 1 miljon... Sen 100 000, alltså... Alltså det ska vara någon straff. Jag förväntar mig ett straff på den här jävla. Ett straff. Från. Kommer. Alltså kommer. Vi förväntar oss från, vad fan heter det? Kasper, det var produktionen. Ja. Ett straff. Kasper, det var hans idé. Va? Min kuk! Ah! Okej, okej. Det är bara, det är bara. Bam! Min trissa fastnade. Vi kan inte vara här längre alltså. Vi får gå in. Ska vi gå och kasta en snöbad på det? Nej. Adrian. Alltså han är gjort jävel, han har blandat alla mina vinster. Fredde. Oh my god. Alltså, Fredde. Kan det vara dubbelstraff? Fredde. Kom in. Följ med min. Följ med min här. Nej, jag är så. Nej, tyst. In med. Kom in. Där ligger till. Nej, så tyst här ligger till. Nej, alltså någon jävla måtta får jag ha. Nej, ta av med hatten. Så här. Först är det tv-ruta. Okej?
Den är helig, Samuel. Ja, jag vet, jag vet. Den är helig. Ja, den är helig, den är helig, ja. Du kastar en snö, det är blött på hela bordet, okej? Okay? Ja. Trevlig utom inte min idé. Nej, det är blött på hela bordet. Ja. Alla mina förluster, de är med vinsterna, så här. Ja. Så jag måste kolla igenom och hitta. Jag tar 50-80 bror. Nej. Jo, glöm inte att du blev kukad också. Ja, och jag har varit kukad. Jag har ett settlement. Ja, nej, vadå? 5 lotter. Jag tar 50, jag skiter i. Nej. Du har dummat dig som fan. Det är kul på ett sätt. Och det är så här, absolut. Kasper, han har fått sitt skit nu liksom. Jag säger att du måste hitta ett nytt offer. Jag är helt fine med det du håller på med. Trolleri och du, kukningar och snabbar. Jag tycker det är skitkul. Men Kasper, han har fått 3 grejer på sig nu. Jag siktar mot Anton. Aha, okej. Okay. Ja. Han råkar vara i skottlinjen liksom. Jag fattar. Oskyldigt offer. Jag tycker så här, nu hittar du ett nytt offer. Jag rekommenderar Adam eller Anton. För det är de två som kommer bli mest triggade liksom. Gör vad du vill. Ja, gör vad du vill. Okay? De är ju farligast. Ja, Adam är den som kan bitas. Nej, men det är bra. Det är bra. Tack. Bra utvecklingssamtal. Ja, absolut. Tack så mycket. Nej, men bara... Jag förstår inte vad Fredrik håller på med helt ärligt. Det är ett seriöst gäng som skrapar för glatta livet och har knappt någon känsla kvar i handlederna och så. Vi har ju snackat om det här i 3 års tid att det är tv-rutan och det är klövern. Och förstår att det är kul för han och första gången att vara här och han är nu från Borås liksom, men... Så kommer han hit och bara pissar ner oss, prankar oss med tv-rutan. Kom in med... Nej men skitkul att ha Merch Sweden här liksom, jag förstår inte vad han håller på med. Kom in, kasta snö, kör hela havet stormar med mina lotter, de är hur blöta som helst. Vad fan ska jag säga när jag kommer till 7-Eleven-nissen där liksom och ska lämna in dem, blöta lotterna. Kommer inte jag fuskat eller något? Jag förstår inte, han kan ju ta portalen tillbaka till Borås. Det känns som att han kissar ner mig liksom, här står jag med min skedjävel och krigar. Jag kommer gå tillbaka nu, han har säkert pissat i min nockor också. På min signal, då börjar ni. Och ni vet att det är mycket på spel. Det är 100 lotter, grabbar. Är ni redo? Ja. Är ni hungriga? Du käkar en bar nyss. Det är tråkigt för dig. Okej, grabbar. 3, 2, 1. Kör! Åh, jävlar! Okej. Gå jävla peppa lite. Jobbe! Du är teknik bra. Kasper, I'm struggling for fan, bro. Du har det här. Vill du att jag öppnar det här åt dig? Nej! Du behöver ett bäst scenario. Okej, så ni förlorar den. Tio är halva inne. Alltså bro, du slaktar dem. Kolla, Kasper, han strugglar. Det ser ut som han håller på att kvävas där borta. Kasper, det är det mest patetiska. Kom igen, Kasper! Kom igen! Kom igen då! Kom igen, Joppe. Kanterna också, glöm inte det, grabbar. Du har det här. Det är lika mellan dig och Theo. Kom igen, Joppe! Joppe, kom igen. Levla upp lite nu. Stå mellan Theo och Joppe. Kom igen, Joppe! Theo, kör. Theo, gör inte nöd. Kör. Även om du är lite på. Ja, bra, bror. Theo har tugg mot stånd. Theo har jävligt mycket tugg mot stånd. Man ser ådran i hans panna. Han strugglar, bror. Samma sak med Kasper. Kasper, jag undrar vad han håller på med där. Bror. Jävlar. Kom igen, Joppe! Kom igen, Joppe! Kolla inte på honom. Kör ditt race. Han har lite kvar också. Men håller det här tempot vinner nu. Använd vätska. Kasper, fokusera! Nej. Oh my god. Tugga och svälj, det är det bra på. Kom igen. Tio, håll det här för 8 sekunder, svälj skiten. Sen är det över. Oh my god! 3 minuter och 10 sekunder! Ja, jag måste göra det. Kom igen, bra! Nu kör vi! 1, 2, 3! Vi kan se då att vi har ett vinnande lag och det är då Theodor och Fredrik på 12.930 kronor. En applåd. Hörrni, helt ärligt, jag vet faktiskt inte riktigt hur jag ska kunna tacka er nog. Det här är så sjukt att jag lever det här livet, att jag kan göra alla de här grejerna. Det är helt sinnessjukt och det är ju bara er jag kan tacka för det här. Tack för den här möjligheten, tack till alla som kollar, tack till alla som följer. Jag uppskattar det enormt mycket, mer än vad ni tror, jag lovar er. Jag kommer fortsätta att försöka producera så mycket bra content som möjligt och det ska alltid, alltid bli bättre. Stort tack för det här året, vi ses 2023.